Vänta. Nej. Nu. Kan på kort då? Nej, prata så som jag gjorde förut. Men prata så som jag gjorde förut. Så där pratar Bellis brorsa också. Prata så då. Nej. Jo. Filmning. Nej, det gör jag inte. Jo. Nej, du tänker säga att du vill ha Barbie-datorn. Men säg någonting innan Mongo. Nej. Kom mamma. Nej. Säg någonting då. Du har klappat till det va? Till det. Va?